Thomas H. Jonasson, Elit Vetlanda, vinner första SM-semifinalen mot Dackarna med 58-32. Vad har du att säga om matchen? Nej, vi tog väl kommando ganska tidigt i matchen och fick väl inte direkt något motstånd att bita i. Och sen så, banan var inte likt vad de brukar ha den här, så att det gynnade väl oss ganska bra med regn och när de la på nytt material. Och så fick vi till lite bättre från början och framförallt från start. Och så. Jag är väldigt nöjd. Är du förvånad att Dackarna inte bjöd upp till ett bättre motstånd? Alltså förvånad, jag vet att vi är ett väldigt starkt lag. När alla får det funka så är vi, alltså, som ni ser, oslagbara nästan. Och det är väl det som gör att vi vinner idag. Det kanske är för att vi är ett så starkt, alltså harmoniskt i laget. Som bygger upp lagkänslan och... Vad kan du säga om din egen insats idag? Jag jobbade väldigt hårt på cykeln och fick cykeln att funka väldigt bra. Kunde hamna i bättre positioner i vissa hit och kanske kunna få med mig någon poäng extra. Men tycker jag gjorde ett helt okej, ett godkännande jobb idag för att summera det. Du, efter en sån här utklassning, hur blir det att köra i Vetlanda på tisdag? Förhoppningsvis inte avslaget, utan att vi försöker hålla fokus uppe. Och jag menar, de som vi såg och sett tidigare i säsongen, så kör de väldigt bra hemma i Vetlanda. Och vi måste hålla ihop hela vägen nu, så det är ingenting som är klart även om siffrorna är stora. Du tror att Dackarna kan ha en chans? Det är inte över förrän det är över, så.